så mycket, Hans. Det är ju precis som Hans säger, ibland så når man en gräns och då brakar systemet ihop. Jag har en röst som är lite skrovlig, jag vet inte hur mycket det hörs, men jag hoppas att den inte går över gränsen och brakar ihop, men jag tror inte det, den ska nog hålla ikväll också. Så jättetrevligt att se dig här. Vi ska fortsätta vårt tema, leva av nåd i klimathotens tid. Och precis som Hans sa så ikväll så är temat klimatångest eller framtidshopp. Vi har det ganska bra egentligen. Jag funderade på det här under dagen. Satt och filade lite grann på vad jag skulle säga och så tänkte jag på hur världen såg ut, men så tänkte jag också på hur jag satt på ett hotellrum en bit härifrån. Jag hade ätit lunch, jag liksom hade kläder, jag hade det väldigt bra. Jag hade en telefon, jag kunde ringa hem och prata med min familj. Och vad bra jag har det egentligen, tänkte jag. Och jag tänkte att har ni hört om den här undersökningen som de gör varje år, där de försöker ta fram vilket land i världen som är lyckligast? Mm. Och så skriver då FN, de skriver en rapport varje år runt den här undersökningen som heter WHR, World Happiness Report. Och då skriver de inte bara statistiskt sett vilket land som ligger överst och vilket ligger längst ner, men de skriver en del andra saker. Nu har jag inte läst hela den här rapporten, men är du intresserad så kan man gå in och läsa lite mer. Den heter alltså World Happiness Report. Det är bara att googla som man gör nu för tiden, så hittar man den. Och så kan ni läsa lite mer. Men i den här rapporten så står det då, alla länder finns inte med, men det är 158 länder som man har rankat från bäst till sämst. Alltså vilket land är människorna lyckligast i och vilket är landet som människorna är minst lyckliga i. Har ni läst rapporten? Thomas, vet du vilket land som under 2019, de har inte kommit ut för 2020, men 2019, vet du, kommer du ihåg vilket land det var som? Finland var faktiskt, men det var inte långt ifrån, för Finland kom först, Danmark kom tvåa. Och efter det så kommer Norge. Sen kommer Island. Och så kommer Nederländerna. Så kommer Schweiz. Och sen kommer Sverige. Och så finns det då 151 länder till. Och så landar man någonstans i Sydsudan där de tydligen då är minst lyckliga enligt den här undersökningen. Men när jag läste det här så tänkte jag, hur kan de bestämma det? Känner du dig som att du vet att befolkningen i 151 andra länder, att du är lyckligare än dem? Kan du känna det? Känns det så? Att du är nästan på toppen utav de lyckligaste i världen, eller hur kan man mäta lycka? Alltså när jag läste lite grann i rapporterna så väger de in då, okej, man väger in hur länge man lever med hälsa, alltså bruttonationalinkom, alla de här materiella sakerna på ett sätt som de väger in tillsammans med enkäter som de har med människor och så vidare. Och så utifrån det då så fattar de beslut om vilket land eller vilka människor i världen som är lyckligast. 2018 låg Sverige bara på nionde plats och 2019 så var vi två platser lyckligare än vi var 2018, bara så ni vet det. Och så får ni vänta till någon gång i mars, april här, så kommer det ut, så vet ni hur lyckliga ni ska vara resten av det här året. Va? Intressant, eller hur? Nu tror jag att det finns andra saker som handlar om lycka eller som bestämmer egentligen om man är lycklig eller inte.
Men att ha det bra, som jag tycker att den här undersökningen på sätt och vis talar om, och må bra är inte alltid samma sak. För när vi ser på vad som händer i vårt samhälle så är det många tecken som också pekar på att vi inte alltid mår så bra. Vi lever längre och längre, men lever vi bättre? Alltså livskvaliteten bättre och bättre? Ja, okej, okay, det kan man kanske mäta, men hur är det med alla andra saker som också påverkar oss? Press och stress. Vi pratar mycket om utbrändhet nu för tiden. Vi pratar om ohälsa bland unga. Sånt som ökar på många sätt. Sjukskrivningarna har ökat. Ökat stadigt från 2010 och framåt. 2017 vände det lite grann, men om jag får vara lite analytisk av mig så tror jag det beror på att regeringen gav Försäkringskassan nya direktiv 2015 eller 16. Och nu skriver man ut folk från Försäkringskassan på ett annat sätt än vad man gjorde före dess. Och då har siffrorna blivit bättre. Men jag tror inte det betyder att människorna är mindre, har mindre utmaningar idag än vad man hade 5 år tidigare. Men jag tror att man räknar på ett annat sätt. Det är min känsla. Jag kan inte bevisa det, men det är så jag tror att... Ja, precis, du håller med. Ja, precis. Så sjukskrivningar och utmaningar och oro och stress och sånt. Jag tror att det ökar i vårt samhälle. En bidragande orsak till oro och stress i vår tid, det är just det här som har med klimatet att göra. Många gånger så kan vi skjuta undan den frågan kanske och liksom bara hålla för öronen och så kör vi vidare precis som vi brukar. Men vi hör det på nyheterna så ofta nu för tiden. Och det har faktiskt då myntats ett nytt ord, ett nytt begrepp som kallas för klimatångest. Därför att det här är en så svår fråga och det finns så mycket som pekar på att det kommer att bli mycket värre. Och det gör att både ungdomar och många av oss andra också undrar, vad kommer att ske egentligen? Vad håller vi på med? Vad är det som händer med vår jord när klimatet ser ut att bli så pass illa som många säger i alla fall om ett antal år här? IPCC har ni kanske hört. Det är ju FN som har satt ihop en grupp som heter Intergovernmental Panel on Climate Change, förkortning IPCC. Det är de som Greta Thunberg citerar ofta när hon pratar om fakta och undersökningar. Det är alltså en grupp som FN har satt ihop som har 195 länder som är del i den här gruppen. Alltså 195 länder som finns med i den här forumet, den här arbetsgruppen. Och så håller man på, man gör inte egna undersökningar i sig eller mätningar. Men man tar olika typer av mätningar som gör runt om i världen. Och så analyserar man dem. Och jag läste idag vilken jätteapparat det här är. Det är inte bara så att men här är det en forskare som har plockat några siffror. Det tar vi och så ger vi ut det. Nej, det är en jätteapparat. De har en expertpanel som sitter ner och analyserar, kollar och hur de här mätningarna har gått till och tagit fram siffrorna. Sen skickas de här ut till alla de regeringar som är med, alla 195 alltså länder som är med i det här, får chans att tycka till om den här. Sen samlas det in synpunkter igen och så fortsätter man debatten och tills man kommer fram till någonting. Okej, det här kan vi publicera för nu har vi tittat på det från alla vinklar. Så från min synpunkt när jag läste igenom de här sättet som IPCC jobbar på så var det väldigt öppet, var väldigt tydligt. Jag ska inte säga att jag vet att de med säkerhet har rätt i allting. Det menar jag inte. Men de i alla fall försöker att jobba på ett väldigt integrerat sätt. Och vill involvera som sagt alla möjliga olika
regeringar och länder för att få till de rapporter som man sen så småningom lägger ut. De rapporter som IPCC tar fram, de målar upp en ganska skrämmande bild vad som kommer hända de kommande åren. Om inte vi ändrar på hur vi fungerar när det gäller utsläpp, när det gäller gaser och allt annat som har med växthuseffekten att göra, så är de väldigt tydliga med att de tror att det kommer att driva upp medeltemperaturen på vår jord ett antal grader under de närmaste 20-30 åren. Och som kommer att orsaka väldigt mycket problem. Vi får naturligtvis se vad som händer, men den rapporterna som de tar fram målar inte upp en positiv bild. I den här situationen, när vi pratar om klimatångest, så är det viktigt att det finns hopp. Hopp behövs för att vi generellt ska kunna ha en god livskvalitet. Det är svårt att ha bra livskvalitet om det inte finns någon hopp i livet. Kommer ni ihåg vad som hände sommaren 2017? Hände mycket, men en sak som fångade uppmärksamheten i nästan hela världen, det var vad som hände i Thailand. Ett fotbollslag, kommer ni ihåg det? Som var ute på en utflykt och så gick de in i en grotta. Och så började det regna och så började det svämma över. Och så var de tvungna att ta skydd längre och längre in i grottan. Och till slut så var de ju fast där inne. Och så småningom så började folk, föräldrarna, att de blev oroliga. Och så insåg de att de hade blivit instängda i den här grottan som nu började bli vattenfylld. Och så satte, om inte världens största, åtminstone en jättestor räddningsoperation igång. Där man samlade folk och resurser från hela världen. Dykare och insatspersonal som skulle hjälpa till. Och så småningom så tog de sig in genom det här grottsystemet. Hittade de här grabbarna som satt där inne i mörkret. Och så skulle de försöka ta ut dem. Och det var ju inte lätt. Trånga gångar, vattenfyllt, lerigt, vatten gick inte att se igenom. Hur skulle de få ut de här under vattnet och så vidare? Det blev en jätteoperation. De satt där inne i 18 dagar. Och till slut så fick de ju faktiskt ut dem allesammans. Det var en person som dog och det var en av dykarna, räddningsdykarna som under hela den här apparaten, alltså han försökte ta in material och så vidare, dog för att han hamnade vilse, det blev fel och så tog luften slut för honom. Så det var naturligtvis tragiskt på många sätt. Men för de här grabbarna och för deras familjer så var det ju en fantastisk glädjedag när de kom ut. Och jag hörde ett program för inte så länge som sen när en dykare berättade hur det var med på detta. Hur de i princip så sövde de ner de här grabbarna. Alltså de är man inte van vid att dyka så får man ju panik när man är under vattnet. Alltså det är väldigt lätt att få det i alla fall. Och ser man ingenting och ska tränga sig igenom smala utrymmen. Jag hade fått panik. Men för att hjälpa de här grabbarna, de fick träna, de fick andas genom de här maskerna och sen så gav de mediciner för att de skulle få bli så lugna. De var vid medvetande, men de var så, ja, vad säger man, de inte nedsövda, men de var sederade, precis det ordet letar vi efter. De var sederade så att de inte skulle gripas av panik, så att deras dykare som räddade dem kunde föra dem igenom vattnet och få ut dem. Som sagt, hela världen följde det här under de här 2 veckorna, undrade hur det skulle gå. Och det var många som sa att ja,
det där kommer nog inte sluta bra, men vi lever på hoppet. Man behöver hopp i jobbiga situationer för att kunna klara av dem. Och det fungerade det. Det fungerade och det var ju fantastiskt. Imorgon är en speciell dag runt om i världen. Någon som har hört om det, det är 75 år sedan frigörelsen utav Auschwitz. Så de har en speciell minnesdag imorgon. Och jag är inte någon expert på det där, men jag har läst en del utav vad som hände eller hur människor hade det i de här koncentrationslägerna. Och jag kommer ihåg en skildring i alla fall av en person som sa att ja, det var många människor som naturligtvis dog väldigt snabbt i de här lägerna. Men de fångarna eller internerna, de som höll fast vid att det fanns ett hopp, de som målade upp en någonting som de siktade på, som de ville tro att ja, de hade en älskad person som de ville se igen, och de bara fokuserade på hoppet om att se den här personen igen. De som hade ett hopp, det var de som klarade sig till slut. Inte alla, men de som gav upp hoppet, de dog nästan med en gång, sades de. Så man behöver hopp. Och det är naturligtvis en oerhörd tragik det som hände där. Och det som ska minnas imorgon. Men just det här med hoppet är en väldigt viktig del för att livet ska kunna fungera. Det finns olika saker att sätta sitt hopp till. Och det var och en får naturligtvis välja själv, men i den nyhetsdebatt som har varit så ska inte jag peka ut någon, men president Trump, när han diskuterar med eller mot Greta och andra miljökämpar, så får jag inte bara i den frågan, men jag får gärna intrycket av att Donald Trump, han hoppas på sig själv. Han hoppas att han ska vara en stor och mäktig person och genom sina beslut så ska han rädda världen. Liksom det är liksom den attityden som jag tycker lyser igenom. Jag kan ha fel och jag vill inte säga att jag vet med säkerhet, men ja, det är den känslan jag får när jag lyssnar på Trump. Han bryr sig inte om någon annan, utan han litar bara på sig själv. Det är han som har svaret. Jag ska fixa det här. Jag bygger en mur. Jag fixar det här. Jag skickar dem en drönare dit. Alltså han sätter hoppet till sig själv. Greta däremot. Greta Thunberg. Jag känner henne inte speciellt, men hon har i alla fall inspirerat en hel generation utav ungdomar. Och på sätt och vis så ser det ut som när hon pratar och det hon gör, så har hon i alla fall ett hopp att nästa generation ska förstå den här problemet som vi befinner oss i. Så hon kanske på ett sätt kan man säga, hon sätter sitt hopp till sina kompisar, den nästa generationen, ungdomarna. Låt oss hjälpas åt. Låt oss ställa oss upp. Protestera. Ställa krav. Låt oss göra det. Och hon hoppas att det ska ge resultat så småningom. Det finns andra i vår värld som sätter sitt hopp till andra saker. En del säger ja, men forskningen löser det här så småningom. Så bara vi använder vår teknik och vårt kunnande och så vidare, så kommer forskningen att lösa alla de här problemen. Ni har hört kanske om cryogenics, vet ni vad det är för någonting? Det är forskning som säger att okej, när en människa dör så kan vi frysa ner kroppen i inte bara vanligt kylskåp, men i alltså i under en temperatur som är det 178 minus, alltså man flytande kväve tror jag det är. Jättekallt. Så när någon har dött så har man köpt för ett 1 miljon kronor minstone, så får man frysa ner sin kropp
Och sen så säger de att om 100 år när forskningen har löst den här frågan om cancer och odödlighet så kan vi tina upp dig igen. Och så får du leva vidare. Det är många som tror på det. Antingen fryser man ner hela kroppen eller så fryser man bara ner huvudet. För en del tror att det räcker med huvudet, för det kommer man att sy ihop med och fixa. För då har man löst det här med genmanipulation och man kan... Alltså, det är... Jag säger inte att det är omöjligt, men jag säger att jag inte är säker på att jag tror på det. Men det finns människor som betalar stora summor pengar och det finns alltså frysboxar på olika ställen i världen där du kan få din kropp eller ditt huvud nedfryst för att så småningom få tillbaka ditt liv. Så har du ett par miljoner liggande som du inte behöver, så kanske det är ett sätt att investera i framtiden. Men jag tycker det finns bättre sätt. Vad sätter du och jag vårt hopp till? Lite grann det som vi ska kika på här ikväll. Vi ska ta fram det som är Guds plan. Vi har pratat om Guds plan här de andra kvällarna också. Första kvällen så pratade vi om Guds plan för människan när det gäller att han skapade oss och gav oss ett uppdrag att ta hand om den här världen. Men Gud har en plan som sträcker sig från början till slut. Alltså inte bara punktinsatsen. Nu har jag en plan för att lösa det här lite grann och sen oj, nu händer det här. Nu ska jag ta fram en plan för att lösa den biten. Gud har en plan som sträcker sig ända från början till slutet när det gäller den här världen och de problemen som finns här. Och det ska vi försöka titta på lite kort här. För Gud började det hela med att skapa den här jorden. Sen tar vi ett stort skutt i och för sig, men han är också den som har frälst mänskligheten på den här jorden. Han har en återlösningsplan som är en del utav hela hans stora plan. Han är också segaren till slut. Och allra sista steget så kommer han att vara kungen över alltihopa. Det är lite kort om 4 stegen som jag vill ta dig igenom. Man kan säga mycket mer om det här, men jag vill gärna måla upp den här stora planen som Gud har i de här 4 stegen. Och som sagt, det är någonting som fanns där redan från början. Ingenting som man hitta på längs vägen, utan när vi läser vår bibel så ser vi att den säger klart och tydligt att redan början, redan innan skapelsen så hade Gud en plan för att ordna människans problem och till slut lösa den så att det inte ska bli några problem längre. Om vi börjar med skaparen, att Gud är vår skapare. Han hade en plan när han skapade den här jorden, den här planeten. Och vi har några bibeltexter här som jag lyfter fram. Det här är från första Mosebok kapitel 1 och verserna 1 och också vers 27. Och det står så här: i begynnelsen skapade Gud himmel och jord. Och i vers 27: Gud skapade människan till sin avbild. Till Guds avbild skapade han henne. Som man och kvinna skapade han dem. Så Gud hade en plan. Och i den planen så ingick att han ville skapa den här planeten. Det var inte bara en slump. Han hade en plan att skapa den här planeten för att skapa en mänsklighet som skulle få ha gemenskap med honom och som han ville ha gemenskap med. Första Mosebok 1:31 så står det så här: Gud såg att allt som han hade gjort var mycket gott. Okej. Okay. Så i skapelsen från början så var det en perfekt skapelse. Det fanns inga problem i den. Det Gud gjorde var mycket gott. Det var i harmoni. Det fungerade som det var tänkt. Men det fortsatte naturligtvis inte helt och hållet så.
I första Mosebok 2:15 så står det: Herren Gud tog människan och satte henne i Edens trädgård att bruka och vårda den. Och det sa vi här i torsdags, att Gud hade en plan, ett uppdrag till människan, skapade människan och gav honom ett uppdrag att bruka och vårda den här jorden, ta hand om den. Det var förvaltarskap som ett uttryck vi ibland använde. Att Gud gav oss ett uppdrag att ta hand om den här jorden. Så han skapade jorden och sedan så blev det ju ett problem. För redan i början så väljer människan att gå sin egen väg. Står en berättelse, det står en händelse om hur ormen lurade människan att inte lita på vad Gud har sagt, utan istället tro att det ormen sa var rätt. Och så lämnade de Guds väg och valde att gå en annan väg. Och då blev det en klyfta mellan människan och Gud som Gud ville fixa. Det är likadant för oss. Vi väljer ofta att gå vår egen väg. Och vi gör saker som vi inser att det där är ju inte det bästa. Och vi behöver att Gud kommer till oss och hjälper oss att fixa det. Vi kan inte göra det i oss själva. Så han har i den här stora planen, så är det också han som kommer och frälser världen. Redan i början på Bibeln så ser man hur Gud kallar ett folk. Förlåt, i den här versen som är precis där efter att människan Adam och Eva valt att gå sin egen väg eller följa det ormen sa, så säger Gud så här till ormen: jag ska väcka fiendskap mellan dig och kvinnan, mellan din avkomma och hennes. De ska trampa på ditt huvud och du ska hugga dem i hälen. Här finns kanske inte så där jättetydligt, när man läser hela sammanhanget så förstår man att det är ett löfte som Gud ger att en dag så ska han krossa den här ormen. Även om ormen kommer att ställa till det och vi människor ställer till det, så finns det en löfte om att en dag skulle en avkomma till kvinnan, en människoson, komma som skulle ställa allt till rätta igen. Och så kallar Gud Abraham för att göra dem till ett speciellt folk. Och det står så här: att jag ska göra dig till ett stort folk och i dig ska jordens alla släkten bli välsignade. Gud hade en plan att använda Abraham och hans ättlingar för att visa världen att det fanns en Gud som brydde sig om dem, som ville deras bästa och som skulle också komma och befria dem och ta hand om dem en dag. Det lyckades inte Israels folk följa det som Gud hade sagt att de skulle göra. De blev inte ett sådär jättebra exempel. Men det var Guds avsikt genom hela historien att han skulle använda folket för att ge ett exempel på vad Gud ville göra för människorna. De lyckades inte, men Gud hade ju som sagt redan sagt att det kommer någon som ska krossa synden. Och ni känner igen den här texten från Johannes 3:16: ty så älskade Gud världen att han gav den sin enda son, för att var och en som tror på honom inte ska gå under utan ha evigt liv. Evangeliet i ett nötskal, frälsningen i ett nötskal. Gud kommer och sänder sin son för att lösa problemet och ge oss en möjlighet till evigt liv. Skapare, frälsare, och sedan så kommer Gud också att bli den som vinner seger i den här kampen som pågår mellan ont och gott. I Matteus 25:31 så står det att när människosonen kommer i sin härlighet tillsammans med alla sina änglar, då ska han sätta sig på härlighetens tron. Bilden på en segare. En dag, vi kanske inte alltid ser allting här, men i kampen mellan ont och gott så har Gud en plan, en övergripande plan, att han ska komma tillbaka. Han ska sända Jesus Kristus tillbaka hit.
Jesus sa själv att jag ska komma tillbaka för att han ska visa att han har besegrat det onda och göra slut på det. Första Korinterbrevet så står det så här: vad jag nu säger er är ett mysterium. Vi ska inte alla dö, men vi ska alla förvandlas. De här siffrorna, det är versindelningar. Jag beklagar att jag har lämnat dem kvar i citatet här, men jag hoppas att ni kan läsa ändå. I ett nu, på ett ögonblick vid den sista basunens ljud, till den kommer att ljuda, och då uppstår de döda i oförgänglig gestalt och vi förvandlas. Detta förgängliga måste kläs i oförgänglighet och detta dödliga kläs i odödlighet. Men när det förgängliga kläs i oförgänglighet och det dödliga i odödlighet, då blir det som skriftordet säger: döden är uppslukad och segern är vunnen. Gud har en plan där han kommer att komma tillbaka och göra slut på döden och visa att det är han som är segrare, det är han som är härskare över detta. Sista steget i den här planen, det är att Gud kommer att regera som kung i universum. Och den här är en av mina favorittexter. Jag vill gärna läsa den för att du ska få med dig det här. Uppenbarelseboken kapitel 21, nästan precis i slutet på Bibeln, så står det så här: och jag såg en ny himmel och en ny jord, ty den första himlen och den första jorden var borta, och havet fanns inte mer. Och jag såg den heliga staden, den nya Jerusalem, komma ner ur himmelen från Gud, redo som en brud som är smyckad för sin man. Och från tronen hörde jag en stark röst som sa: se, Guds tält står bland människorna, och han ska bo ibland dem, och de ska vara hans folk, och Gud själv ska vara hos dem, och han ska torka alla tårar från deras ögon. Döden ska inte finnas mer, och ingen sorg och ingen klagan och ingen smärta ska finnas mer. Till det som en gång var är borta. Och han som satt på tronen sa: se, jag gör allting nytt. Och han sa: skriv, till dessa ord är trovärdiga och sanna. För mig så är det här ett fantastiskt hopp. Och jag grundar det på att jag ser så tydligt i Bibeln hur Gud har en plan som sträcker sig från början till slut. Och som han inbjuder oss att få en del utav när vi tackar ja till det han har att ge oss. En plan som börjar när han skapade oss, när Jesus kom för att ge sitt liv för oss, när Jesus kommer tillbaka för att göra slut på döden, och sedan får vi bo tillsammans med honom när han är kung för evigt. Det finns mycket mer att säga om det här, men så det här är liksom bara den stora penseldragen av den planen som Gud har. Det är en kamp mellan ont och gott, och vi befinner oss mitt i den. Vi ser det i naturen, vi ser det i klimatfrågan, vi ser det i mycket annat. Jag ser det i mitt eget liv, kampen mellan det som är bra och dåligt. Det finns här hela tiden, men jag kan lita på att Gud har en plan och han har lovat att hjälpa oss att nå fram till det som är målet. Vi ska ta en liten fika. Och går vi in här och fika lite grann, och sen så efter en kvart ungefär så samlas vi här in igen. Så brukar jag berätta en liten story, och det ska jag göra ikväll också, och så knyta ihop så att säga själva det här mötet. Så ni är alla välkomna in och fika, och sedan så säger jag till när det är dags att komma tillbaka in hit igen. Varsågoda. Då tänkte jag göra så här, som sagt, att jag ska berätta en story, och sen så ska jag knyta ihop det här lite grann, och sen så ska Hans också få dela med sig av lite information innan vi är färdiga. Så, men vi håller på kanske en kvart till ungefär, så vi ska inte hålla på så länge. Men jag hörde ju här om, eller jag satt vid ett bord här, det var några sjömän,
Kenneth och Sune och Björn här har varit på sjön, och jag tänkte jag ska berätta om Inge Jensen. Det här blir en sjömanshistoria. Inge Jensen för några år sedan i Stavanger i Norge. Han skulle ut på sjön. Han är ungefär samma ålder som mig, och han en helg så var han ute vid en stuga där vid kusten. De hade en stuga, familjen. Men hans fru och barn, de var på resa i Spanien, så han var i stugan själv. Och så skulle han ut bara en liten sväng med båten. Han hade en cutter någonting, jag vet inte, en motorbåt i alla fall. Inte en segelbåt, en motorbåt. Och skulle bara ut en kort sväng, göra någonting. Men drabbas av någon form av hälsotillstånd som gör att han svimmar. Han förlorar medvetandet, han rasar ihop i båten. Och det tar ett antal timmar innan han vaknar upp igen. Han har alltså lämnat hamnen, kört ut en liten bit, och så där så har han fått en blackout och sen så rasat ihop, och sen när han vaknar upp så börjar det bli kväll och han ser att han är långt ute på havet. Han startar upp motorn och ska köra tillbaka hem, för han har i alla fall, han vet ju vilken riktning och så vidare. Han har ju grejer så han kan. Men bensinen tar slut efter en kvart. Han har inte tillräckligt med bensin i båten. Och nu finns det ingen möjlighet för honom att ta sig hem. Och han hade lämnat mobiltelefonen hemma. Ingen kommunikationsutrustning på båten. Så han måste försöka flagga ner någon annan båt någonstans. Men det börjar bli mörkt. Men han ser någon båt och han har en röd tröja. Han viftar med den. Ja, ingen som ser honom. Och när det är mörkt så försöker han att blinka med lampan. Men hela natten går och det är ingen som upptäcker honom. Och han med strömmarna och vindarna, är ganska blåsigt den dagen, så driver han längre och längre ut ifrån kusten. Hela nästa dag går, han håller utkik, han har med sig 3 stycken korvar, det är all mat som finns, han äter, han har ingenting att dricka, han försöker samla lite regnvatten när det regnar så han får lite grann då och då, men det räcker inte speciellt, så han mår inte sådär jättebra. Men det är ingen som noterar att han behöver hjälp, trots att han försöker och viftar när han ser något fartyg som passerar då och då. Och hela dagen går, hela natten, nästa natt går, hela nästa dag går, hela nästa natt. Ingen upptäcker honom och nu börjar han bli desperat. Hoppet börjar försvinna. Han vet att han driver längre och längre ut i Atlanten. Färre och färre fartyg som rör sig där. Så han undrar ifall han kommer att bli hittad. 4:e dagen på kvällen så ser han ett fartyg. Hoppar upp, viftar. Men det är ingen som ser honom. Så fartyget försvinner bort igen. Och nu är han riktigt pessimistisk. Tidigt nästa morgon, det har varit mörkt, så plötsligt så vaknar Inge. Han har försökt att sova lite grann. Inge vaknar av att han ser någonting som ljus som fladdrar till. Och när han tittar upp så ser han att det är ett fartyg inte så långt bort ifrån. Och där av någon anledning så har någon eller en matros, en utav sjömännen som är där uppe, plötsligt yrvaknat. Han har precis vaknat, trott att han sett någonting och riktat en strålkastare från ett stort fartyg. Och där sett lilla båten med Inge i. Och de plockar upp honom. Och de säger, wow, du måste ha haft änglavakt för att vi hittade dig. Och Inge, han är så glad
och jättetörstig. Han dricker en hel liter mjölk och 6 stycken Coca-Cola, sa han, för att han var så törstig. Han hade inte druckit på jättelänge. Och han är helt euforisk för att de hittade honom och han kommer tillbaka till livet, så att säga. Det som jag tyckte var intressant, det var att den tredje dagen så säger han så här att ja, då i princip så blev jag så desperat och då var det som att hoppet höll på att lämna mig och jag började be. Brukar inte be, tror jag inte. Och jag bad, men jag visste inte hur jag skulle be, så jag bad både till djävulen och till Gud. Vet inte jag vad han menar med det, men han säger det i den här artikeln, att jag bad både till djävulen och till Gud. Matroserna som hittade honom, de sa att de trodde att det var änglavakt, så de hade nog sin, de röstade på vem det var som svarade honom. Men han sa, visste inte hur jag skulle be, jag bad både till djävulen och till Gud. När vi pratar om den situation som vår värld befinner oss i, så är det naturligtvis ett val som vi har. Vem sätter vi vårt hopp till? Vem satsar vi på? Jag berättade om Guds plan. Jag berättade om att Gud har en plan som faktiskt har en lösning på detta. Och Bibeln är tydlig med att Gud är den som kommer att segra. Han segrade genom Jesus Kristus på korset och han kommer att segra och göra slut på ondskan en dag. Det är väldigt tydligt i Bibeln. Det är Guds plan. Och han inbjuder oss att om vi satsar på honom, om vi överlåter oss till honom, så kommer han att ta hand om oss. Han har en plan för ditt och mitt liv också. Så det är dags för oss att välja också. Det funkar inte att säga be både till djävulen och till Gud. Alltså, det går inte att satsa på både och. Man måste göra ett val. Och jag vill utmana både mig själv och dig att välja att följa Guds plan. Lita på honom, lita på hans makt, lita på hans frälsning, lita på hans seger som han har vunnit och som han kommer att vinna. För det är det som ger oss hopp. Det som ger oss framtidshopp, det som vi kan lita på, för Gud är verklig. Så det är min utmaning till dig. Jag ska avsluta med en bön. Och jag vill gärna att om du i ditt sinne känner att det är du som du också vill välja att både tro på och lita på Gud och hans plan för ditt liv, så i ditt hjärta bara så säg till Gud att jag satsar på dig Gud. Och så ska jag be tillsammans med er. Och så låt oss knäppa våra händer. Herre, du är stor och mäktig och du har en plan och du har visat den genom Bibeln. Och ibland så när vi ser vad som händer i världen idag, så kanske det är svårt att alltid förstå exakt hur saker och ting kommer att ske. Men du har en plan som kommer att visa sig och segra sist och slut, och du kommer att göra allting nytt. Och jag ber att inte bara jag, men alla här som vill satsa på att tro på dig, Herre, att vi ska veta att vi är trygga i dina händer. Hjälp oss att leva med dig vid vår sida. Hjälp oss att lita på att du vill leda oss och hjälpa oss varje dag. Tack för var och en som är här och för att vi får vara dina barn. Vi överlåter oss till dig och vi ber att du går med oss både den här dagen och kvällen och veckan som ligger framför. Tack för goda vänner här och tack för att vi kan veta att du är en stor och mäktig kung som vill vara vår frälsare och mästare. Vi ber detta i Jesu namn. Amen.